Och jag ska dela lite grann om vad Jesus har gjort i mitt liv. Ni hörde redan att jag är ifrån Linköping. Och jag kan berätta att det är nästan exakt 9 år sedan som jag ringde till den förra föreståndaren för Pingstkyrkan i Linköping. Han heter Anders. Och jag sa till Anders att jag har 3 demoner vid min sida. Finns det någon i församlingen som kan skilja mellan andar och dra ut demoner? Anders, han kände mig. Även om jag hade gått ur församlingen när jag ringde honom, så var jag uppväxt i kyrkan. Och under min uppväxt så var jag mycket engagerad i församlingsarbetet. Jag var engagerad i evangelisationen. Jag gick bibelskola. Men det var inte bara det att jag var aktiv i en massa olika arrangemang i församlingen. Utan som liten hade jag en levande tro på Gud. Jag hade en personlig relation med Jesus. Och jag bad och läste Bibeln mycket. Men åren gick. Jag gifte mig och fick 2 barn. Men långsamt så gled jag bort först från församlingsgemenskapen. Och sedan från min barndomstro. Och jag öppnade mer och mer för det som världen har att erbjuda. Och år 2000 så skildes jag och mina barns far åt. Det här var en mycket mörk och svår tid. Jag blev sjukskriven och hamnade hemma på soffan. Och då var jag så långt bort ifrån församlingen så att det var inte naturligt för mig att söka någon hjälp där. Men jag tillbringade mycket tid på biblioteket. Jag läste mycket böcker. Och en dag så hittade jag en bok på biblioteket som handlade om meditation. Och detta var en helt allmän bok som handlade om meditationens positiva effekter på hjärnan, på stresshormoner, på ämnesomsättningen och på immunförsvaret, med mera. Och det här tilltalade mig. Jag var inte ett dugg intresserad av något nyandligt. Jag var inte ett dugg intresserad av New Age. Men jag hade heller ingen aning om meditationens sanna innebörd. Eller att den för mig skulle innebära vägen in i New Age. Och i denna lilla bok så fanns det också en del övningar. Och de här övningarna började jag praktisera hemma i mitt kök. Och jag tyckte att det var helt fantastiskt. Därför att det gav lugn åt min kropp och det gav vila åt min själ. Men samtidigt så öppnade sig den andliga övernaturliga världen för mig. Och jag började alltså ha övernaturliga upplevelser hemma i köket. Och jag tyckte det var riktigt häftigt. Och jag tänkte, det här vill ju jag lära mig mer av. Så den första kursen som jag gick, den hittade jag i våran lokaltidning hemma. Den var en kurs i någonting som heter healing meditation. Och där så fick jag lära mig hur man genom healing kan, alltså vi fick lära oss eller vad som orsakar sjukdom och hur jag genom healing kunde lära mig att hela mig själv. Och jag tyckte det här var väldigt roligt och spännande. Jag mötte väldigt många kärleksfulla människor, så att jag fortsatte att fördjupa mig i olika typer av meditation, kurser i tarotkort, kristaller, mediala kurser och kurser i healing avlöste varandra. Jag och en kompis, vi startade en egen cirkel och en kurs i någonting som heter shamanism och i shamansk healing. Shamanismen är ju egentligen en ganska komplicerad naturreligion där man tror att varje människa har ett kraftdjur inom sig. Och detta kraftdjur får man då kontakt med genom att man reser i olika andliga dimensioner med hjälp av en meditationsform som kallas för trumresa. Och till sin hjälp använder man sig av trummor och skallrar och växter. Och det är också mycket ceremonier inom shamanismen där man tillber moder jord. Och visst kom väl frågan upp inom mig emellanåt, Helena, vad är det egentligen du håller på med? Men den här frågan tystnades alltid ner av någon ny andlig häftig upplevelse. För andliga häftiga upplevelser, det hör till vardagen när man är inom nyandligheten. Och just det att det jag hade börjat att ägna mig åt på något vis
ändå fungerade. Det gjorde att jag blev ännu mera nyfiken av det. Men det var egentligen först när jag hamnade inom spiritismen och blev spiritist. Jag gick med i en riksorganisation som vi har över vårt land och jag gick med andra spiritistcirklar som jag upplevde att jag hade hittat hem. För helt plötsligt så fick jag ihop min barndomstro med det här nya häftiga som jag hade mött. Därför att vi bad Fader vår innan seansen och meditationen. Vi sjöng kristna psalmer. Det var mycket tal om Gud och änglar. Guds ord citerades flitigt. Och det jag hade växt upp med som andens gåvor, som profetiskt tal och kunskapens ord, det kallades här för transtal. Och det jag var bekant med som barn, som var förbön, det kallades här för healing. Och jag upplevde verkligen att det här nya, det var ju så likt det som jag hade växt upp i. Så jag kände att min framtid var klar. Jag ville arbeta som healer och som medium. Och då för 9 år sedan så åkte jag upp på en kurs. En liten kursgård som finns utanför Stockholm. Och vid det här tillfället vi var 12 deltagare och 2 lärare. Och jag kan säga också detta med inom nyandligheten och inom New Age. Så är det så att det all andlig utveckling handlar om. Vare sig man går en healingkurs eller en medial kurs. Det är att man ska lära känna, släppa in och arbeta med sina så kallade andliga guider eller ledare. Som ni hörde så hade jag 3 stycken sådana här guider eller ledare. Och de här ska alltså vara kontakten mellan mig och Gud. Och när jag åkte på mina olika kurser, då fick jag det även bekräftat av mina lärare som inte hade träffat mig. Som sa att ja, Helena, på höger sida har du den och den guiden och han ser ut si och så. Men så var det detta när jag åkte till denna kursgård utanför Stockholm. Och på lördagskvällen så skulle jag hålla i en seans och jag hade stoppat ett träkors i fickan och jag citerade en del bibelord. Och jag upplevde att någonting började röra sig i andevärlden som jag inte hade upplevt tidigare. Och det var någon form av vrede, ja det var ännu kraftigare, det var som raseri. Och jag kunde liksom inte begripa vad det var. Och dagen efter, på söndagen, då skulle vi fortsätta med någon ny övning för att ännu mer kunna släppa in och arbeta med våra andliga guider eller våra andevarelser. Men den här känslan som jag hade av vrede och raseri, den var ännu starkare på söndagen. Så jag sa till min lärare att jag mår inte bra. Jag går ut. Och jag tar min jacka och jag kliver ur denna kurslokal. Och när jag gör det, då kommer Jesus emot mig. Han drar bort en slöja som jag haft för mina ögon och säger till mig, Helena, du tjänar Satan. Och jag bröt fullständigt ihop. Jag bröt ihop i förkrosselse och jag bröt ihop i skam. Därför att inom alla mina år i New Age och i nyandligheten så hade jag ju trott att det var Gud jag tjänade. Och det var ju det jag ville. Jag deltog ingenting mer. På söndagskvällen så var det dags att åka hem. Mina vänner körde mig hem. Och jag kan säga att det var med bävan jag klev in i min lägenhet. Mitt hem såg ut som en mirakelbod. I hallen hängde en stor tavla på min kraftfullaste ledare som jag nu förstod var en demon. I sovrummet hängde en tavla på mitt kraftdjur och en drömfångare. De här 3 sakerna tog jag och jag slängde dem. Och jag tog mitt träkors i handen och gick och la mig för att försöka sova. Men det var helt omöjligt. Det var fullständigt kaos i andevärlden. Och mitt i natten så kommer Satan och visar sitt ansikte. Och det enda jag får ur mig det är i Jesu namn försvinn härifrån. Och när morgonen kom så satt jag i min säng. Och jag tänkte, vad ska jag göra nu? Var ska jag vända mig? Jag förstod att den här oredan som jag hade känt i kursgården, det var ju det att Jesus hade kommit för att hämta mig hem.
raseriet. Det var Satans vrede på att Jesus var där. Men då kom jag ihåg den frid jag hade haft som liten flicka. Den här friden som bara Gud kan ge. Den friden som övergår allt förstånd. Och i den här friden kände jag mig trygg. Och jag tänkte på något vis, finns det någon möjlighet så vill jag tillbaka dit. Och det var då jag ringde till Anders. Och Anders sa att ja, det finns en kvinna i församlingen som jag kände igen sen jag växte upp faktiskt. Och jag sa till honom att jag vill att ni kommer båda två, att ni tar med i nattvarden. Och de kom dagen därpå. Vi samtalade en lång stund och jag sa att jag vill bekänna min synd. Jag vill avsäga mig allt detta. Och jag vill ta emot Jesus i mitt liv igen. Så att jag fick böja knä på vardagsgolvet. Och fick uppleva det största jag upplevt i hela mitt liv. När man har levt i nyandligheten och i den okulta världen så är övernaturliga saker som händer, som sagt, vad det är vardagsmat. Men ingenting slår det jag fick uppleva hemma på mitt vardagsgolv. Hur himlen öppnade sig över mig och hur en guldflod flödar över och genom mig. Och jag hör Herrens röst när han säger, Helena, du är min juvel. Och hur han kommer till mig och han tar ur mitt stenhjärta och placerar in ett hjärta av kött och blod. Och sen kom den heliga ande. Precis som när man häller bensin på torra kvistar och tänder på. Det är inte så smart att göra det, vet ni, för det blir en väldigt kraftig brasa. Men det var precis så jag upplevde det. Jag blev verkligen uppeldad. Och jag är ju visserligen rödhårig igen, men jag har tonat håret nu. Men jag kände verkligen att det brann i huvudet på mig. Och efter det så kommer en tsunami flodvåg av frid och bara sköljde över mig. Och jag visste att jag var befriad. Och jag var ren. Och vi slutade med att fira nattvarden tillsammans. De lämnade mitt hem och jag satt där och jag kände mig som en kristallskål. Men mitt hem var helt annat än rent. Så den här kvällen så slängde jag väl allt jag kom över. Och jag gick och la mig, men det gick ju inte att sova. Hela rummet, mitt sovrum var fullt med ljus. Jag låg och badade i denna flod av frid. Dagen efter så ringde jag till mina vänner och sa, jag har mött Jesus. Jag lämnar allt det här andra bakom mig. Och jag gick ur alla sådana här spiritistcirklar och organisationer som jag var med i. Och nu har det gått som sagt 9 år sedan detta hände. Och jag vaknar varje morgon med sån tacksamhet att jag får ha Jesus som min Herre och ingen annan. Att han kom och lyfte mig ur detta mörker, ur detta slaveri. Så helt utan att jag förtjänade det. Jag hade ju verkligen förkastat Jesus. Men han hade inte förkastat mig. Och han mötte mig med sin kärlek. Han sa aldrig till mig, Helena, du som har gått bibelskola, du som borde fattat, varför har du gjort så här? Det var ingen fördömelse. Utan det Jesus sa till mig, det var dessa 3 ord. Eller om det blir 4, det kan jag knappt räkna nu. Helena, älskar du mig? Det är den Gud vi får tro på. Det var den Gud som mötte mig. Och likadant hans ögon som mötte mina ögon utanför denna kursgård. De var mättade med Kristi kärlek. När jag levde i New Age så åkte friden jojo. Jag kunde lätt meditera bort en hel helg. Och healingbehandlingar var också någonting som man hela tiden var beroende av. Om jag var färdighealad på ett område så fanns det alltid något nytt område. Om jag var färdighealad i det här livet så fanns det tidigare liv som behövde healing. Inför varje beslut, inför varje vägval så var jag tvungen att kontakta andevärlden och gå på en medial konsultation. Idag får jag leva med Guds grundgjutna bottenplatta i mig och frid. Som aldrig är beroende av mina känslor eller mina omständigheter eller hur jag mår eller hur jag känner mig. Jesus har satt mig fri och det är så fantastiskt. Jag trodde att nyandligheten och New Age var den optimala friheten. För där predikas det att det finns inget som är rätt, det finns ingenting som är fel, det finns ingen synd, det finns inget helvete. Alltså i mitt mänskliga intellekt den optimala friheten.
Men det är den optimala fångenskapen. Det är det optimala slaveriet. Där man lever under ett karmatänk. Att du själv sonar din egen synd. Du betalar av. Livet här och nu har ingen annan mening än att återfödas till något bättre. Idag får jag leva på Guds nåd. Det är Guds nåd att han har bevarat mig i 9 år. Och det är så fantastiskt. Jag vill säga det till dig som lever under fruktan och i olika fängelser. Att Jesus har dött för dig. Han har redan satt dig fri. Och du kan bara ikväll få ta emot en befrielse som redan är klar för dig. Ska vi stå upp och be tillsammans? Jag tackar dig, älskade Jesus, för att du är den du säger att du är. Du är lammet på sin tron och du är lejonet av Juda. Du är mäktig att bryta det sjunde seglet. Du är mäktig att sätta fri. Tack att du har triumferat över alla andefurstar och väldigheter, Jesus. Jag tackar dig, Jesus, för att du kommer oss till mötes var och en i din kärlek. Därför att du har älskat och du älskar oss, Herre. Du älskade mig formligen in tillbaka in i ditt hjärta, Herre. Och jag är så innerligt tacksam, Herre. Jag ber för var och en här ikväll som kommer tyngda, som är plågade i fruktan och i fångenskap, Herre. Tack att du vill vidröra människor här ikväll till befrielse, Herre Jesus. För du är befriaren, Herre. Och vi prisar dig. Vi ber i Jesu namn. Amen.